Här kommer ett bra tips som kommer hjälpa dig att bryta in oftare, och det kommer också hjälpa dig att täcka passeringar på ett bättre sätt i dubbel. Hejsan, mitt namn är Magnus Johansson och du hittar mig på Swedish Tennis School. Ulla, som ofta spelar dubbel, tycker det är svårt att stå framme på nät när hennes spelpartner servar. Och här kommer ett riktigt bra tips till dig, Ulla, hur du ska röra dig efter din partners serv för att kunna bryta in oftare och att du också kommer kunna täcka passeringar från dina motståndare på ett bättre sätt. Och då vill jag att du tänker så här. Starta i mitten av servrutan och följ sedan efter bollen i sidled. Så servar din partner mot mitten, så rör du dig också in mot mitten för att sätta press på returtagaren, och från mitten av banan så är det lättare att kunna bryta in. Men om din partner servar ut bollen mot sidan, så följer du efter bollen även här för att kunna täcka upp en eventuell rak passering. Så prova gärna att spela så här, Ulla, i nästa dubbelmatch, så kommer du spela mycket bättre dubbel och ni kommer också sätta stor press på era motståndare. Och vill du lära dig mer tennis, så titta in på swedishtennisschool.com. Där har vi över 130 instruktionsfilmer som kommer hjälpa dig att förbättra din tennis. Och vi ger ut 2 stycken såna här tips i veckan. Och för att inte missa dem, så gilla oss på Facebook och prenumerera på vår YouTube-kanal, så kommer du inte missa någonting. Och undrar du över någonting specifikt för din tennis, så får du gärna mejla oss på info@swedishtennisschool.com, så kanske vi kan hjälpa dig med en videofilm i dina frågor. Och nästa vecka kommer mitt tips handla om var någonstans du ska placera dig i banan mellan slagen för att bli snabbare. Därför att mitten av banan är sällan det bästa stället att vänta på.